Det roliga är att vi, alltså 140 000 liter olja i timmen bränner de just nu. Och det är inte ens kallt ute. Är inte det lite ljuvligt faktiskt? För att om vi tänker det så här, vi har stängt ner kärnkraftsreaktorer. Och snart så ska man väl stänga ner allting. Jag tror inte man stängt alla reaktorer ändå. Men stänger man allihopa, då kommer det här landet bli en bananrepublik utan ström. För att man kan säga vad man vill om vindkraftverken och sånt, men de klarar inte av att leverera så mycket ström. De gör inte det. Då måste man stödelda olja. Hejsan allihopa, idag så tänkte jag prata lite om det jag läst i Aftonbladet faktiskt. Det, man blir lite tårögd när man läser deras grejer ibland. Alltså, jag känner det att herregud alltså. Ja, det här kommer handla om elförsörjning och det kommer handla om klimatet och lite annat sånt här. Elbilar, men kommer det handla lite om och ja, lite så här och ja, bensindelen kommer väl också komma in i den här videon också lite grann. Men och sen så vill jag tacka till alla prenumeranter som är... Det växer ju hela tiden, det kommer nya människor och kommentera och så, och det är jätteroligt. Senaste videon jag la ut fick också ganska så, kanske inte var så jättepopulär va? För den handlar ju inte om det jag brukar prata om. Jag tänkte det kan ändå vara rätt bra om jag kommer på någonting. Så vill jag gärna dela med mig av det. Så ja, och sen så har kommit andra som inte tycker likadant, och det är helt okej. Det är helt okej. Man behöver inte tycka likadant. Man behöver inte det. Det är faktiskt jättebra att vi tycker olika. Så länge man kan hålla det på en normal ton och inte behöver vara otrevlig eller söka bråk, så är det helt okej. Diskussion är bra. Det är jättebra. Och alla behöver inte tycka som jag. Det är helt okej. Han var en kille, han skrev att jag var emot demokrati, tror jag det stod. Jag är den som värnar om demokratin. Yttrandefrihet och åsiktsfrihet. Den ska vi värna om. Jag är inte emot demokrati. Bara för att jag tycker en sak, så behöver inte alla andra tycka likadant som jag. Eller hur? Alla har rätt att ha sin åsikt. Sen är det ju lite så att tycker man inte likadant, nej, men då kan man säga det. Jag tycker inte som dig. Nej, då gör du inte det. Men jag kommer inte klandra dig för det. Och jag kommer inte gå in i diskussion heller om det. Utan det, jag tycker bara det är kul att det har kommit folk som kanske inte tycker likadant som jag också. Men nu rullar vi dagens video tycker jag. Och glöm inte att prenumerera och glöm inte tumme upp. Så sätter vi fart. Ja, kan jag börja säga att jag har en annan telefon. Jag byter lite sitt som sätt. Nej, men jag hade en Nokia innan faktiskt. Och vad heter det? Den var inte, alltså den var bra var den. Men inte till just det enda målet jag skulle använda den till. Så jag skaffade en telefon som heter Realme. Faktum var faktiskt att den här telefonen, den har ändå 64 megapixel kamera. Och ja, den presterar jäkligt bra för pengarna. Den kostar bara 2000 kronor. Och du får jäkla mycket för pengarna faktiskt. En jävla bra telefon. Jag kan faktiskt rekommendera den. För den är i klass med iPhone jag hade innan faktiskt. Det är inte långt ifrån. Så jag kan klippa in här i bild vad den heter och så, och lite så om ni vill det. Men det var inte det vi skulle prata om. Vi ska prata om att man har startat Karlshamns oljekraftverk idag. Ja, säger du det. Och det roliga är att vi, alltså 140 000 liter olja i timmen bränner de just nu. Och det är inte ens kallt ute. Är inte det lite ljuvligt faktiskt? För att om vi tänker det så här, vi har stängt ner kärnkraftsreaktorer. Och snart så ska man väl stänga ner allting. Jag tror inte man stängt alla reaktorer ändå. Men stänger man allihopa, då kommer det här landet bli en bananrepublik utan ström. För att man kan säga vad man vill om vindkraftverken och sånt. Men de klarar inte av att leverera så mycket ström. De gör inte det. Då måste man stödelda olja.
Ja, oh, herregud. Det är miljövänligt, va? Ja, det är att tänka på miljön. Vi kör inga kärnkraftverken. Jajamensan, så eldar vi olja istället. Det är bra. Vi kan se upp några kolkraftverk, men så fyller vi den kvoten extra. Eller vad säger Miljöpartiet om det? Helt sanslöst. Vad är landet på väg egentligen? Jo, och sen vill de ju då att de vill ju förbjuda bensinbilarna från 2030. Det vill man göra. Man vill även förbjuda inom 5 år, vill man förbjuda till med 4, vadå? 4 eller 5 år vill man förbjuda försäljning av bensin- och dieselbilar. Och vad händer då? Jo, då säljer vi en jäkla massa elbilar, men vi har ingen ström. Vi har ingen ström. Vi klarar inte av det som det här idag. Vi måste ju elda med oljekraftverket i Karlshamn. Alltså, herregud alltså. Vad är det här? Alltså, ja, säger du det. Alltså det känns lite lustigt gör det faktiskt. Att man, det känns lite som att man inte har riktigt planen klar för sig. Utan man gör det, så tänker man på det bästa, hoppas att det löser sig själv. Eller vad har man tänkt egentligen? Har man någon plan? Eller är det kanske bara jag som tycker att det är jävligt konstigt? Det är inget fel med en elbil, absolut inte. Men vi har ingen ström. Och sen höjs ju elpriset. Nu är elpriset jättehögt på grund av att man måste elda i Karlshamn. Och då är det lönsamt att elda i Karlshamn när elpriset är högt. Då är det lönsamt, för då tjänar man pengar på det. Jajamän. Jajamän. Jag tror bara det här är ett spel för galleriet. Det känns ju som det. Det känns som att de har hittat på detta bara. För det här, det kommer inte lösa sig. Man kan inte med ena handen sitta och säga, nu stänger vi ner kärnkraftverket. Och så ska vi elda med olja i andra änden. Eller köpa smutsig el från Polen. Som har kolkraftseldad el. Från Polen. Fast vi släppte inte ut i Sverige. Nej, det gjorde vi inte. Nej, men det gör vi ju i Karlshamn. Men Karlshamn kanske inte tillhör Sverige. Jag vet inte vilket. Det kan ju vara så man resonerar med Miljöpartiet. Storstadspartiet, ja, de tänker så. Det kommer ju sluta med att vi får bara använda ström vissa timmar på dygnet. Det kommer säkert bli något sånt dumt. För var det förra vintern vi fick använda dammsugan. Vi skulle dammsuga så lite som möjligt, för vi kunde få elbrist. Ja, säg då det. Och så stänger man ner kärnkraftverken. Alltså, svenska kärnkraftverk kanske är föråldrade, men de är mer säkra än många andra. Sen pratar de om att man inte vill bygga kärnkraftverk för det är inte lönsamt. Nej, jag vet. Jag är inte så expert på det ämnet. Jag kanske har fel där. Men jag tycker kärnkraftverket ändå är en viktig grej i den här för elförbrukningen. Alltså, för att kunna ha ett fungerande samhälle. Så måste vi nu ha kärnkraftverk. Jag tror inte vi klarar av detta annars. Inte med omställningen till elbilar i alla fall. För får vi tänka att 5 miljoner bilar som rullar på vägarna här i Sverige. Eller registrerade fordon är inte elbilar. Det är bensin- och dieselbilar. Etanol och gas. Är det också. Om du plockar bort dem. Och ersätter dem med el. Då skulle du kunna ha försörjning. Till dessa också. Det, jag tror inte de har tänkt på det redan. Själva grejen är inte fel med elbilen. Men alltså, du måste ju också kunna ladda den. Eller har jag fel? Den kanske bara ska stå och fin på uppfarten. Jag vet inte. Och de som bor i storstaden, de ska de ladda sina bilar. Tänk när hela Stockholm stoppar i sladden samtidigt. Vad händer då? Det här var ett kul att testa. Faktiskt. Vad hade hänt om man hade stoppat in hela sladden, alla stoppat in sladden samtidigt i sin elbil. Se om vi kan släcka Sverige på det sättet. Det kanske går, jag vet inte. Men det känns som nu när man ska börja elda med gammalt oljekraftverk. Som vi har använt innan också. Men bara under vintrarna när det har varit som mest kallast. Då har man eldat med det. Men nu går det nästan mitt i sommaren. I alla fall är det varmt ute. Det är höst nu. Det är september månad. Det är fortfarande varmt ute. Det är inte kallt. Det är inte ens minusgrader. Då måste vi elda med olja. Och inte lite olja heller. 140 000 liter i timmen. Det är helt jävla sanslöst.
Vad tycker du? Tycker du att detta verkar normalt? Tycker du att det här verkar okej att man gör så här? Tycker du att, att hela den här grejen de håller på med just nu, att tror du på det de säger? Tror du på att de säger att det här kommer lösa sig själv? Eller är du skeptisk precis som jag? Skriv gärna det i kommentarsfältet då. Det hade varit kul att veta. Se vad ni tycker också. Om ni har samma tankegång som jag har. Och har ni inte det så skriv gärna det också. För det är intressant. Nämligen en diskussion om det hade varit kul faktiskt. För att det är så att jag kan ingenting om detta egentligen. Om elförsörjning och sånt. Men bara rent logiskt så går det inte ihop. Men det kanske finns siffror bakom som jag inte ser. Det finns det säkert. Men då skulle jag gärna vilja se dem. Faktiskt. Hur man har räknat på detta. Och hur man ska gå. Har man någon plan på detta? Har vi någon plan att om vi ska övergång till elbilar. Att alla 5 miljoner bilarna vi har i Sverige som är registrerade ska gå över och bli elbilar. Har vi det beräkningen att vi har el som täcker detta? Det är det som är så intressant. För vill man då förbjuda tillverkningen av nya bensinbilar redan om 5 år. Och förbjuda alla bensinbilar från 2030. Eller vad det var Miljöpartiet hade lagt in som ett förslag. Då har vi inte så lång tid på oss. Och då tror jag inte detta kommer gå. Jag tror inte det. För att har vi inte kommit längre 2021. Alltså med elproduktion av förnybart. Förnybar elproduktion av fossilfritt då. Om vi inte kommit längre 2021 så kommer vi inte klara det om 10 år heller. Jag tror inte det. Det är vad jag tror. Jag kan ha fel. Men jag tror inte det. Men kom igen till era hjärna nedan. Så ses vi igen i nästa video. Och glöm inte att prenumerera. Glöm inte upp. Hejdå!